penguinaudiobook.com 1. Dobrego ranku. Good moron. Good moron. Хороший dzień. Good day. Good, dog. Good dog. Доброго дня. Гоудафте меда. Гоуда мида. Надобренеч. Гунат. Гунат. Будь ласка. Снеля. Снеля. Будь ласка. Ваше гуд. Ваше гуд. Так. Йо. Я. Немає. Ней. nej. Dobble. Bra. Bra. Pojano. Dålig. Dålig. Trevligt att träffa dig. Trevligt att träffa dig. Svitgete. Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Sjutton Robbers. Vad gör du? Vad gör du? Vilket är ditt telefonnummer? Vad är ditt telefonnummer? Vad är ditt telefonnummer? Tack så mycket! Tack så mycket! Förlåt! Jag är ledsen! Jag är ledsen! Det låter bra! Det låter bra! Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Nummer 117 på torrete, Budlaska. Kan du upprepa det? Tack. Kan du upprepa det? Tack. Morgesmajne du på Mokte. Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? Skilkets kostar ju. Hur mycket kostar den här? Hur mycket kostar den här? Jak, jag måste inte och på morgten. Hur kan jag hjälpa dig? Hur kan jag hjälpa dig? Bodoaska, za telefonen, Manje. Snälla ring mig. Snälla ring mig. Nema problem? Inga problem. Inga problem. Zdnevna Rogginia. Grattis på födelsedagen! Grattis på födelsedagen. Börja börja resa. Var försiktig. Var försiktig. Nej, helutas. Oroa dig inte. Oroa dig inte. Du kommer hit. Hjälp. Hjälp. Jag sprar. Hur mår du? Hur mår du? Jag tappar sju. Jag kan inte höra dig. Jag kan inte höra dig. Manit se nepodoba. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. Om du behöver min hjälp, vänligen meddela mig. Om du behöver min hjälp, vänligen meddela mig. Jag te vill älskar dig! Jag älskar dig! Jag är счастлив. Jag är glad! Jag är glad! Jag är du Jag zaras ner i maj och Jag är väldigt upptagen! Jag har inte tid nu! Jag är väldigt upptagen! Jag har inte tid nu! Jag tror ju, sköt sig du jag tycker det är väldigt bra. Jag tycker det är väldigt bra. Hvalinko. Ett ögonblick. Ett ögonblick. Zvartjöjno. Naturligtvis. Naturligtvis. Det här är väldigt viktigt. Det här är väldigt viktigt. Jag vill. Jag vill. Jag vill inte. Jag vill inte. Det. Var. Var. Det. Vad är. Var är. Det Detalj. Vart finns toaletten? Vart finns toaletten? Skilke? Hur mycket? Hur mycket? Skilke se kostoje? Abo, skilke se Hur mycket kostade? Eller, hur mycket kostade? Hur mycket kostar det? Eller, hur mycket kostade? det? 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 Hodynek, hodyna? Klocka, klocka. Klocka, klocka. Kotra 3 Vilken tid? Vilken tid? a 3 Vilken tid? Vilken tid? Du har. Du har. Du har. Du har. Har du, har du. Har du, har du. Jag Jag förstår. Jag förstår. Jag förstår mig. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Sitt i rosamier. Du förstår. Du förstår. Så Det är. Det är. Ja Är det. Var är det. Det är något det Var tog stationen? Var är tågstationen? De toaletter, Budlaska. Var är toaletterna? Tack! Var är toaletterna? Tack! Navogzal Budlaska. Till tågstationen, tack! Till tågstationen, tack! Vairport, Budlaska. Till flygplatsen, tack! Till flygplatsen, Tack. Jag, Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Jag, taxi. Jag skulle vilja ha en taxi. Jag skulle vilja ha en taxi. Jag heter Anders. Vad heter du? Jag heter Anders. Vad heter du? namn är Maria. Jag heter Maria. Jag heter Maria. Vasje prizvesjtje? Efternamn. Efternamn. Jaka vasje robota? Vad jobbar du med? Vad jobbar du med? Jag är fotograf. Jag är fotograf. Jag är fotograf. Vad studerar du? Vad studerar du? Jag vill säga Glisko. Jag studerar engelska. Jag studerar engelska. Det är mycket. Var bor du? Var bor du? Jag var Vad heter du? Vad heter du? Minas vitt Anna Pettersson. Jag heter Anna Peterson. Jag heter Anna Peterson. Zvitkyte! Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Jag, Uppsala, jag, bor i jag kommer från Uppsala, men jag bor i Stockholm. Jag kommer från Uppsala, men jag bor i Stockholm. Vilket är ditt yrke? Vad jobbar du med? Vad jobbar du med? Jag, Uppsala, jag bor i en

Хейду, И яка погода? Вайдифе ведер. Вайдифи вердер. Що б ти хотіла їсти? Бавинята. Вавильня. Дуже дякую. Так самикя. Так самике. Дякую. Так. Так. Готай балман. Доброго ранку. Hotell Bellman, god morgon. Hotell Bellman, god morgon. Dobro horanko. Ova vilna kimnata. God morgon. Har ni ett ledigt rum? God morgon. Har ni ett ledigt rum? Glöd ni i lodini? För en person. För en person. Tack, glöd ni i Ja. För en person? Ja, för en person. På dag? Till idag. Till idag? Nej, på Nej, till imorgon. Nej, till imorgon. För en natt? För en natt. Nej, för en natt? Nej, för sex nätter? Nej, för sex nätter. Tack, u nas je vilna kymnata? Ja, vi har ett rum ledigt. Ja, vi har ett rum ledigt. Otsa tsjudovo, skilka tse Åh, vad bra. Vad kostar det? Åh, vad bra. Vad kostar det? Stoj euro Tusen euro per natt. Tusen euro per natt. Vad vill ni äta? Vad vill ni äta? Två dagens rätt tack. Två dagens rätt tack. Apete. Och att dricka. Och att dricka. Var snäll, efteråt. En stor stark och vatten, tack. After the En stor stark och vatten, tack. After the emil. Vad kan jag betala? Får jag betala? Får jag betala? Självklart. Det blir 18 euro. Ja, visst. Det blir 180 euro. Ja, visst. Det blir 180 euro. Spasibia! Nazhal, pojst zatrymuitsia. Tack, tunnelbanan är tyvärr försenad. Tack, tunnelbanan är tyvärr försenad. Tack, och Madrid är fotbollsmatch. match? Ja, det är fotbollsmatch på Råsunda. Ja, det är fotbollsmatch på Råsunda. Tak, jag testar dig då. Kolla ju Ja, jag ska dit också. När kommer tunnelbanan? Ja, jag ska dit också. När kommer tunnelbanan? Kära Spivhodine, kolla ju på Om en halvtimme. När börjar matchen? Om en halvtimme. När börjar matchen? Jag skulle vilja ha en biljett för att resa. Jag skulle vilja ha en biljett för att resa. Kvittock då? En biljett till. En biljett till. Pojes do Madrida. Tåget till Madrid. Tåget till Madrid. Pojes do Madrid. Tåget från Madrid. Tåget från Madrid. Tåget från Madrid till Paris. Tåget från Madrid till Paris. Persi. Först. Först. Första klass. Första klass. klass. Andra klass. Andra klass. Kvittok vodyn kinets. En enkel biljett. En enkel biljett. En Kvittok vobydvakentsi. En tur och returbiljett. En tur och returbiljett. returbiljett. Nikurinja, Nikurtsa. Ingen rökning, ingen rökare. Ingen rökning, ingen rökare. Penguin 4. Det är autobus till Mjölkhana. Var går bussen till München? Var går bussen till München? Jag slå. Vilket nummer? Vilket nummer? Jag Vilket säte? Vilket säte? Säte nummer fem. Säte nummer fem. Kvitokna på Biljetten för platsbokning. Biljetten för platsbokning. Råsklad, råsklad. Tidtabellen, schemat. Tidtabellen, schemat. Det första tåget. Det första tåget. Poest. Det andra tåget. Det andra tåget. Det andra tåget. Nastupny poyezd. Nästa tåg. Nästa tåg. Ostanniy poyezd. Sista tåget. Sista tåget. Groshi. Pengarna. Pengarna. Bank. Banken. Banken. De bank. Vare banken. Var är banken? Punkt. Valuta valuta. Valutaväxlingskontoret. Valutaväxlingskontoret. Jag by Jag skulle vilja byta lite pengar. Jag skulle vilja byta lite pengar. Att köpa. Att köpa. Jag skulle by köpa euro. Jag skulle vilja köpa euro. Jag skulle vilja köpa euro. Och Växlingskursen. Växlingskursen. Jag är ju Jag är uppminna Vad är växelkursen? Hur är växelkursen? Vad är växelkursen? Hur är växelkursen? Jag sköt till Brösschöjk i Kymnate. Jag skulle vilja ha ett bättre rum. Jag skulle vilja ha ett bättre rum. Jag skulle rum Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Mycket kostar det? Väldigt dyr. Väldigt dyr. Senatodoroha. Det är för dyrt. Det är för dyrt. Och vad säger du, Har du ett billigare rum? Har du ett billigare rum? Och vad säger Har du nyckeln? Har du nyckeln? Se Brättselie. Det fungerar. Det fungerar. Och vad säger Det fungerar inte. Det fungerar inte. Duschslåmassa. Duschen är trasig. Duschen är trasig. Jag hojt och obmovatisa. Jag hoć jag vill zabranjavatan. Jag skulle vilja göra en reservation. Jag skulle vilja boka ett rum. Jag skulle vilja göra en reservation. Jag skulle vilja boka ett rum. rum. Naprava. Till höger. Till höger. Zliva. Till vänster. Till vänster. På våldets provorods. Abbå, beredsets Sväng höger eller gå till höger. Sväng höger eller gå till höger. På våldets nalivo. Sväng vänster. Sväng vänster rakt på rakt fram rakt fram kut hörnet hörnet ze rogom runt hörnet runt hörnet och välice gatan gatan 5. Andra sidan gatan Andra sidan gatan Slutet av gatan Slutet av gatan. Så so långt som till banken. Så so långt som till banken. Till hörnet. Så långt som Till hörnet. Du kan se hur. Till slutet av gatan. Till slutet av gatan. När skulle jag se? För hur många personer? För hur många personer? Jag sköt till stålknä, va? Jag skulle vilja ha ett bord för två. Jag skulle vilja ha ett bord för två. Jag hör till sigstil. Jag skulle vilja ha det här bordet. Jag skulle vilja ha det här bordet. Jag hör till sjuptoydam. Jag skulle vilja ha den där borta. Jag skulle vilja ha den där borta. Instill. Yttre Ytterligare ett bord. Ytterligare ett bord. Uvas jag instill? Har du ett annat bord? Har du ett annat bord? Vikna. Fönstret. Fönstret. abba, vikna, Och så vikna. Nära fönstret, eller i närheten av fönstret. Nära fönstret, eller i närheten av fönstret. Menyn, budlaska. Menyn, tack. Menyn, tack. Законопроект, будь ласка. Нутан так. так. Включена. Ингор. Ингор. Послуха включена. Ингоршен. Ингоршенстен. Я хотів би заплатити, будь ласка. Я вілля бетала, так. Я вілля бетала, так. Dvig kaffe, buddhlaska. Två kaffe, tack. Två kaffe, tack. Horset är dessert. Vill du ha efterrätt? Vill du ha efterrätt? Skilket sig kostar Hur mycket kostar den här? Hur mycket kostar den här? Jag skulle vilja ha något billigare. Jag skulle vilja ha något billigare. Jag på Jag skulle vilja ha något liknande. Jag skulle vilja ha något liknande. Jag, Jag letar efter. Jag letar efter. Nej, inte så. Nej, inte så. Tak så mycket. Tak så mycket. Laskavo prosimo. Varsogod. Varsogod. Det här året. Det här året. Na stupnog roko. Nästa ord. År. Nästa ord. År. Mlågorko. Förraoret. Förraoret. Za dva dni. om två dagar. om två dagar. precis om två inom två dagar. inom två dagar. två dagar tomma. två dagar sedan. två dagar sedan. två gånger. två gånger. precis. tre gånger. tre gånger. En gång till. En gång till. znovo Om igen. om igen I tid. I tid. Enguinodeabook.com Šíct. nás pízno? Hur sent är det? Hur sent är det? Vosm godin. Klockan åtta. Klockan åtta. Zaraz perša godina. Klockan är ett. Klockan är ett. Vže vosma godina. Klockan är åtta. Klockan är åtta. na Kvart över åtta. Kvart över åtta. Visimhodin pjatnatset kvolen. Noll punkt tre fyra tre sju fem. Noll punkt tre fyra tre sju fem. Halv nio, halv nio. Halv nio, halv nio. Sjvartona divjato kvart i nio kvart i nio visumhodin Pedicet Scholin 0.36806 0.36806 det sitter Scholin du vet att ge tio minuter till nio tio minuter till nio visumhodin i Ranko åtta på morgonen 8 på morgonen. 4 gody dnia. Fyra på eftermidagen. Fyra på eftermidagen. Vasim годиni noci. 8 på natten. 8 på natten. Voz. Vem. Vem. Kto tam? Vem dem? Vem ä. Vad? Vad? Sjtjutse. Vad är det? Vad är det? Sjtjutse, Vad är detta? Vad är det där? Vad är detta? Vad är det där? Sjtjutse där. Vad är det där borta? Vad är det där borta? Sjtjutsis Vad sa du? Eller, hur snällt? Vad sa du? Eller hur snällt? Vad sa du? Vad var det du sa? Vad sa du? Vad var det du sa? Kole? När? När? Kole När avgår tåget? När avgår tåget? D. Var? Var? Det är metro. Var är tunnelbanan? Var är tunnelbanan? Kotry. Som. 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 Vilken buss går till Hamburg? Vilken buss går till Hamburg? Som. Varför? Varför? Som. Varför inte? Varför inte? Jak På vilket sätt? På vilket sätt? Jag sprave, Jag sprave. Hur är läget? Hur går det? Hur är läget? Hur går det? Jak det. Hur mår du? Hur mår du? Skilke? Hur mycket? Hur mycket? Jag baheto? Hur många? Hur många? Skylkje kilometer? Hur många kilometer? Hur många kilometer? Jak deljko? Hur långt? Hur långt? Dihosjes? Vill du? Vill du? Hotio Skulle du vilja? Skulle du vilja? Penguinodierbook.com Jag röstmöter i Jag talar tyska. Jag talar tyska. Jag negerar i spanska. Jag pratar inte spanska. Jag pratar inte spanska. Du röstmöter i spanska, Pratar du spanska? Pratar du spanska? Trishky. Lite. Lite. Svitsi tudi. Härifrån dit. Härifrån dit. Nazali zna znomy vokzali. Vid järnvägsstationen. Vid järnvägsstationen. På plattformen. På plattformen. På plattformen. Ov poizzi. I tåget. I tåget. Jag Javtjutsi. Jag studerar, jag lär mig. Jag studerar, jag lär mig. Jag nafar gussa. Jag nafajus a speciálnista. Jag studerar. Jag läser. Jag studerar. Jag läser. Jdå, jag iddo. Jag ska, jag går. Jag ska, jag går. Sti. Sluta. Sluta. Stanna här. Stanna här. Allt är bra. Det är okej. Det är okej. Jag, måste, jag, måste. jag kan, jag kan. Jag kan, jag kan. Måste jag? Kan jag. Kan jag. Kan jag. Du kan jag. Får jag. Får jag. Sjy Kan jag få? Kan jag få? Boty poklykanym? Att kallas? Att kallas? Myna zvut, myna Mitt namn är, heter jag. Mitt namn är, heter jag. Från vilket land? Eller, ur vilket land? Från vilket land? eller ur vilket land? Zey jakoy krajiny vy rodom? Från vilket land kommer du? Från vilket land kommer du? Ja precis. Jag kommer. Jag kommer. Ja rodomens S C Jag kommer från USA. Jag kommer från USA. Yeah, yeah, se Det finns. Det finns det ger Det finns det finns det ger Buło buło sedalo Det fanns det fanns det gav Det fanns det fanns det gav Ja lu blu Jag älskar Jag älskar Мне подобається Jag gillar Jag gillar Gillar du? Gillar du? Vibärste. Ursäkta mig att bestå eller få uppmärksamhet. Ursäkta mig att bestå eller få uppmärksamhet. Vibärste. Ursäkta mig att be om ursäkt. Ursäkta mig. Ja, ursäkt. har jag har. Jag har. Självklart. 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 Säkert. Säkert. Har du en engelsk meny? Har du en engelsk meny? Nu går vi, eller kör vi? Nu går vi, eller Kör vi! Jak mozhno det? Hur säger man, eller, hur säger man? Hur säger man, eller, hur säger man? vad? Se upp, uppmärksamhet! Se upp, uppmärksamhet! Penguinodeabook.com 8. Будь ласка, повторіть це. Снеля у препаде. Снеля у препаде. Мені потрібно. Я віл. Я віл. Я не хочу. Я віл інте. Я віл інте. Я не хочу йти. Я віл інте го. Я віл інте го. Я не хочу книгу. Я не хочу книги. Jag vill inte ha en bok. Jag vill inte ha någon bok. Jag vill inte ha en bok. Jag vill inte ha någon bok. Jag håller. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Jag, Jag skulle inte tycka om. Jag skulle inte tycka om. Jag skulle inte vilja resa. Jag skulle inte vilja resa. Jag skulle inte vilja efterrätt. Jag skulle inte vilja efterrätt. Jag, jag, jag har. Jag har. Jag har inte, eller, jag har ingen. Jag har inte, eller, jag har ingen. Säg. Det är. Det är. Sen tack. Det är det inte. Det är det inte. Det är du har. Du har. Ovas är, abo, ovas du har inte, eller, du har ingen. Du har inte, eller, du har ingen. Jag vet. Jag vet. Jag vet. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag, jag förstår. Jag förstår. Jag förstår. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag pratar engelska. Jag pratar engelska. Jag pratar engelska. Jag pratar spanska. Jag pratar inte spanska. Jag pratar inte spanska. Jag gillar. Jag gillar. Jag gillar inte. Jag gillar inte. Yeah, yeah. Det finns det är. Det finns det är. här. Det finns inte. Det finns det inte. Det finns inte. Det finns det inte. Salamkrazy. Skönhetssalongen. Skönhetssalongen. Vinvolkey. Han är stor. Han är stor. Vinvolkey. Är han stor? Är han stor? Vinvolkey. Är den stor? Är den stor? I vaz je Du har en bil. Du har en bil. I vaz je Har du en bil? Har du en bil? Pojest znahoditsi na vokzalie. Tåget är vid stationen. Tåget är vid stationen. Pojest i na Är tåget på stationen. Är tåget på stationen. Du förstår. Du förstår. Du förstår. Chyta, förstår du? Förstår du? Den är för stor. Den är för stor. Är det för stort? Är det för stort? Yeah, yeah. Det finns det är. Det finns det är. Angwinoreabook.com de Är det långt härifrån? Är det långt härifrån? Du vill? Du vill? Ти хочеш? Вилду. Вилду. Це я Є це? ЕДЕ. ЕДЕ. Що це? Вайда. Вайда. Є кімната з душем. Definceat um duš. Defінceat um Чи є кімната з душем? Finns det ett rum med dusch? Finns det ett rum med dusch? Jag, påvinnen, jag, påvinnen. jag måste, jag måste. Jag måste, jag måste. Jag, jag måste köpa. Jag måste köpa. Jag måste köpa. Jag måste köpa en biljett för att resa. Jag måste köpa en biljett för att resa. slid. Jag borde. Jag borde. Skilket och byråkivet. Hur gammal är du? Hur gammal är du? Det är Timmermarsch. Var bor du? Var bor du? På kanske minje, på Visa mig, visa du. Det är för mig. Visa mig. Visa, du, det är för mig. På vill ni Sakta ner. Sakta ner. Jag chorch uppite. Jag vill gå. Jag vill gå. Och vad Har du något annat? Har du något annat? Protelažnistvåkommo. Motsatsen till stor. Motsatsen till stor. Jag känner inte till ordet. Jag känner inte till ordet. Det betyder. Det betyder. Det betyder, betyder det. Betyder det. Vad betyder det? Vad betyder det?

Var är Joes resväska? Var är Joes resväska? Du är bra. Mycket bra. Mycket bra. Jasno. Självklart, kusten är klar. Självklart, kusten är klar. Dobre. Ok. Okej. Okay. Okej, okay, inga problem. Okej, okay, inga problem. Nej pohana. Inte dåligt. Inte dåligt. Se på pohana. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Se dobre. Det är bra. Det är bra. Jag har ni. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Jag hunger. Jag har äta. Jag är törstig, eller, jag är törst. Jag är törstig, eller, jag har törst. Men jag har Jag är het, för mig är het. Jag är het, för mig är het. Men jag, jag är kall. För Jag är kallt. Jag är kall, för mig är kallt. Hang when Det är jag, Jag är trött. Jag är trött. Harna pohoda, tjydova Hoda. Det är fint väder. Det är vackert väder. Det är fint väder. Det är vackert väder. Holodna. Det är kallt. Det är kallt. Teplo. Det är varmt. Det är varmt. Tse kruto. Det är lugnt. Det är lugnt. Solnechno. Det är soligt. Det är soligt. Vitrena. Det är blåsigt.

Det går klockan tio på morgonen. Det går klockan tio på morgonen. Skilka kostar kvittok? Hur mycket kostar en biljett? Hur mycket kostar en biljett? Första eller andra klass? Första eller andra klass? klass, budlaska. Andra klass, tack. Andra klass. Tack. Det är 200 euro. Det gör 200 euro. Det är 200 euro. Det gör 200 euro. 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 Imorgon klockan tio på morgonen. Eller, han skulle vilja ha en biljett till tåget till Paris att i morgon klockan tio avgår tidigt. Imorgon klockan tio på morgonen, eller, han skulle vilja ha en biljett till tåget till Paris, att i morgon klockan tio avgår tidigt. Ursäkta, var är bussen till stranden, eller, från, var avgår bussen till stranden? Ursäkta, var är bussen till stranden? Eller, från, var avgår bussen till stranden? Dan, Där borta, till vänster. Där borta, till vänster. Iaki, Vilken? Det är många. Vilken? Det är många. Se nummer 5. Det är nummer 5. Det är nummer 5. Välke spasibie. Tack så mycket. Tack så mycket. Se autobus i denna pläge. Går den här bussen till stranden? Går den här bussen till stranden? Nej, nummer 5 i denna pläge. Nej. Nummer fem går till stranden. Nej, nummer fem går till stranden. Alla tre gånger vi återvänder till oss stannar av tobbs på plats. Vid vilken tid avgår den sista bussen till stranden? Vid vilken tid avgår den sista bussen till stranden? i två den sista bussen avgår är 1720. Den sista bussen avgår 1720. Vybyzjte, budlaska, dej bank. Ursäkta, var den närmaste bank? Ursäkta, var är närmaste bank? på podrivno. Vad behöver du? Vad behöver du? Jag skulle vilja byta lite pengar. Jag skulle vilja byta lite pengar. Det finns en bank på andra sidan gatan. Till höger. Det finns en bank på andra sidan gatan. Töger. Jakis hodnie kursobmino. Vad är växelkursen idag? Hur står växelkursen idag? Vad är växelkursen idag? Hur står växelkursen idag? Det cila dvatet dwisotih dollara za euro? Det är en dollar och 22 cent per euro. Det är en dollar och tjugo cent per euro. Ja, hotev euro. Jag skulle vilja köpa euro. Jag skulle vilja köpa euro. Jak Hur många? Hur många? Jag hotivs minite 100 dollariv. Jag skulle vilja ändra 100 dollar. Jag skulle vilja ändra 100 dollar. Jag takusj till kilka monet. Budlaska. Jag skulle också vilja ha några mynt. Jag skulle också vilja ha några mynt.

Ursäkta, har du fortfarande rum att hyra? Ursäkta, har du fortfarande lediga rum? Tack, ja, självklart. Ja självklart.